Ja, nu kom äntligen det här efterlängtade regnet som jag talar om senare i den här videon. Härligt, det är inte jättemycket men allt, vi är tacksamma för allting. Jag tänkte bara säga först, välkomna nya som gamla till kanalen. Så, jag ville bara säga innan videon drar igång att vill du skippa liksom försnacket, det är en liten del i början på den här videon där jag pratar lite grann och visar lite vad som händer här omkring. Spannmålsskörden har ju dragit igång här runt Uppsala, dock inte idag, nu är det uppehåll. Men ja, vill du skippa fram till delen när jag fixar remskarven och se hur det går till, så kan jag sätta en tidsstämpel här någonstans, du kan spola fram dit. Ha en jättebra dag så ses vi, sköt om dig, hej! Tröskorna på vägarna och bilkön bakom. Nu är det skördetider. Ja, så lite nyheter här hörni. Tröskningen har börjat här i Uppland. I alla fall om man ska tro min granne som jag såg hans två tröskor köra förbi 55an när jag var ute och klippte precis. Han har sagt att i slutet på den här veckan eller början på nästa så kommer han tröska det skifte där jag skulle kunna pressa lite halm. Det är jättebra. Men nu har jag varit supernervös. Jag har ju fortfarande inte fått mina remskarvar där. Eller rembitar så jag kan skarva ihop och få min rumbaspress i ordning. Så, kort uppdatering sen jag filmade det där sista. Så har det löst sig. Jag har inte fått de här delarna som jag letade efter. Men jag pratade med Traktor Nord och de hade faktiskt en. Ändlös, en exakt sån som jag lämnade in. De hade den på hyllan i lagret. Så helt otroligt. Jag fick den av dem. Som en gest av goodwill. Eftersom den andra här inte blev så lyckad. Så det verkar lösa sig till slut. Så ja, åter till videon. Så när det gäller spannmålsskörden då så... Precis lagom till att alla börjar dra igång här, så eller kanske inte alla, men i Vallgård i alla fall, grannen. Så förutspås det regn för första gången på flera veckor. Imorgon är det 86% chans för typ 5-6 mm. Onsdag säger de kanske 12 mm. Så, och sen på torsdag lite grann också. Så ja, vi behöver det här regnet verkligen. 100%. Avkastning per hektar i år med tanke på att allt mognade så otroligt fort. Det är väldigt tidigt. Nu har det varit några veckor sedan jag var nere här med hinken och de är redan lite skeptiska tycker jag, men de vänjer sig nog snart. Det är inte den världens roligaste haga att gå i, det är mest skräppor och baldersbrå som ni ser, men det är lite gräs också, någonting att tugga på för dem. Tröskorna tystnat, nu gör de kvällar tror jag, och de har ju kört klart skiften här nedanför, men jag ska ju pressa halm på ett skifte där borta på andra sidan bron.
Och vi får se när de kommer dit, för nu blir det ju regn resten av den här veckan. Så det blir nog kanske tidigast nästa vecka. Det ger mig gott om tid att fixa remskarven. Okej, nu ska vi kolla på den här remmen som jag fick och försöka sätta i en skarv i den på korrekt sätt den här gången. Den. Då så har vi kapat den här nu. Det var ju en ändlös rem. Nu är den inte ändlös längre. För att få exakt 90 grader körn, titta. När det är jätte, den är helt perfekt. Jag har sett många på YouTube. Vissa kör med vinkelslipen. Det låter ju bara helt omöjligt att få det till rätt. Jag körde med klingan. Sågklingan. Någon där ute kommer säkert påpeka att oj, det är livsfarligt, du är helt tokig och idiotisk, men jag har försökt olika saker och det här är omöjligt att kapa för hand, jag säger bara det, utan det är antingen är det sågklinga eller så är det den där, och av de två så väljer jag nog faktiskt den där, lite mindre livsfarlig. Man kan köra upp den i varv och sen bara liksom mjukt så här försiktigt. Man stänger av den och låter klingan snurra och så tar man lite, liksom, skalar ner den så här. Den blev jättebra, jag är nöjd. Vi måste mäta den. Ja. Så, då råkar jag veta att längden på en bra rem i den här, som är ny, det är 860. Så det här är 6 cm till godo som jag ska kapa av. Men vi kan sätta en remskarv i ett hörn eller i en enda av de här och sen så kapar vi ner 6 eller några centimeter. Vi mäter sen och sen kapar vi ner för att se. Så. Då kommer vi till de viktiga bitarna här. Här har vi 2 paket nu med remskarvar. Den här, tack Staffare. Fixade fram de här på nolltid verkligen. De här kom ju från Holland. Jag letade långt och länge för att hitta just den här typen av skarv som har 2 rader som ni ser. Med klammer antar jag att man kallar dem där för. Den som satt i, som jag fick från verkstaden, den hade ju en rad. De som sitter i maskinen, de som är redan, ja, de skarvningarna som är gjorda, som inte jag har gjort, de använder såna här också. Och alltså när man kollar på det här, det är, ja, vilka grejer. Det är klart det ska sitta med 2 tycker jag. Att ha en rad, det känns väldigt sårbart. Det är klart det ska vara 2. Så, yes, vi har hur många som helst av den här. Går ingen brist på dem. Sen kommer vi till det här specialverktyget som jag också har Staffare att tacka för. Särskilt Björn där på verkstaden. Han hörde mig komma in en dag och klaga över att jag hade ett jäkla helsike med att få dit remskarvar när jag höll på att testa liksom för att få dit de här. Så han sprang iväg in i verkstaden och letade fram den där som är specialgjord för ändamålet. Så det är den här vi ska använda nu. Den ställer man i skruvstädet. Förhoppningsvis kommer vi få in en som inte ser ut så där och inte heller ser ut så där. Katastrof. Jag trodde att man kunde banka in de här med våld. Det kan man tydligen inte. För när de här försöker ta sig igenom själva remmen, alltså kolla. Det här är ju tjockt. Så det enda sättet att få igenom den, det är att pressa. Den här sidan med, vad heter det, klamrarna. Den ska vara på den här sidan som har ett mönster. Det finns ju en slät sida på den här. Och sen finns det en sida som har lite grepp. Den här ska sitta så. Och sätter vi på den där. Jättefint. Och här är det viktigt att man inte, att det inte blir snett. Att det här lilla pappret, den här lilla pappersbiten som håller ihop alla, den får inte gå av någonstans. För då kan den hela bli lite sned. Och då kommer den här tryckas ner snett. Och då kommer den inte linea upp med hålen här på andra sidan. Så det måste man vara extra försiktig med. Så jag fick ett annat tips ifrån Staffare att
en meck där. Att man ska runda av hörnen lite grann på de här. Särskilt i den riktningen som remmen rör sig. Eftersom annars så kan de liksom flärpa upp sig. Eller så om man tar en liten bit här i hörnen. Gör en liten liksom en mjukare kant här helt enkelt. Vi provar det. Då tror jag vinkelslipen är bra. Så jag vill ha en i mitten. Två där. Två där. Det blir perfekt. Nu ser man till att den sitter perfekt. För nu kommer vi inte kunna göra om det här. När vi pressar ihop den nu. That's it. Några buntband här. Då sätter man buntband runt de här för att låsa den. För nu ska vi, nästa steg är att pressa in de här i remmen. Så vi ska se här. Så. Man vill ha ordentliga buntband, ingen skit. Går den, om den lossnar, det blir så tråkigt. För nu har den här gått in lite grann i remmen och den har böjt. Alltså den har ju böjt hela den här nu. Klang, klang. Så att nu kan du inte få in en ny rem i den här. Så då har du förstört själva remskarven. Så de här fick jag snällt sponsrade också av Uppsala Handelsstål. Tack så oerhört mycket. Det var precis det som behövdes för att få plats i där. Så. Bra. Ser bra ut. Se, är den rak? Är de raka? Ser rätt så bra ut. Där får den upp och alla klamrarna raka och på andra sidan. Titta, de går igenom hela vägen. Snyggt! Så det sista vi har att göra här egentligen, det är, vi ska få se. Det är egentligen bara att liksom slå ner de här åt sidan. Så vi tar en liten. Så, nu är det lite för sent för mig att hålla på. Men som ni ser på den där, den ska, sådär, ska den kroka ner. Så jag kan sitta och göra det. Nu när det ska regna några dagar kan jag sitta och göra det. Ja, vad säger man då? Rätt så jäkla nöjd måste jag väl ändå säga att jag är nu. Att ha fått i ordning på det här. Nu vet jag hur jag ska göra. Det har krävts mycket så här fram och tillbaks, testa. Misslyckas. Säkert 4-5 gånger och jag har känt mig som en jäkla idiot. Men jag har ju märkt att just med de här, vad är de nu? Ja, alltså just med den här varianten så det går inte att få in dem på annat sätt än med
med en press. Då vet ni vad jag gör här närmaste dagarna. I väntan på att kunna pressa lite halm. Och efter vi har pressat halm, då har jag 3 slåtterängar kvar att slå. Det blir sent, jag vet, men hellre slår de sent än inte alls. Nej, skitbra.